Välkomna till Redcap. Mitt namn är David Ljungqvist. Om du är på jakt efter en blekning som levererar resultatet men lite snabbare än vad alla andra gör, i så fall tycker vi att du ska testa Flashlift. Flashlift är en blekning som ger 8-stegs lyft men agerar mycket snabbare än en traditionell blekning gör. Den här är också berikad med provitamin B5 för att bevara kvaliteten så mycket som möjligt vid uppljusningen. Blandningsförhållandet på Flashlift är 1+1 eller 1+2. Den här blandas med Pro Oxide. 3, 6, 9 eller 12% beroende på ditt behov. Så oavsett om du vill göra en liten uppljusning eller om du är ute efter den maximala förändringen, så är Flashlift en toppenblekning när du vill att det ska gå snabbt, när du vill att det ska vara enkelt och när du vill bevara kvaliteten på håret. Det är också en toppenblekning att blanda med andra bonders, till exempel vår pH-bonder från Redcap. Mitt namn är David Ljungqvist. Ha en fantastisk dag.